till Lasse Bengtsson och massförutspel.se. En videodagbok från Travemünde där jag bodde på campingen i Ivendorf i dagarna 3. 4 avsnitt, häng med, här kommer del nummer 1. Så, då är vi framme. Ivendorfs campingplats utanför Travemünde. Dag 1. Och vad är bättre då att sätta sig i biergarten och dricka en pils då? Lite blåsigt, lite kallt, men en kall öl varmer. Då har vi en liten öl för 1,90 och förut tar en hjärtbärbowl. Ja, och dagen går vidare med en liten middag på campingens italienska restaurang. En flaska husets röda, pizza och en lasagne. Och det är inte jättevarmt, det är 15 grader, men det överlever. Trevligt ställe. Söta små barn och söta pensionärer och en trevlig restaurang. Helt OK, Kristi Flygare 2022. Och ska maten fram, en quattro stagioni. Gjord på italienska restaurang av äkta italienare. Och till andra rötten som jag ska ha, det vill dela för övrigt, vet jag helst var, en lasagne som de tydligen berömda för att ha. Och du vet att det är helt underbart. Montepulciano, Borbero, husets vin. Alltså det var otäckt gott, men riktigt god vin. Vi ska käka och njuta. Det här italienska kallade pizzabrödet tillsammans med den här lasagnen man doppar i såsen, så det är gudomligt, kan jag lova. Började nämna. Denna helt underbar middag. En flaska riktigt gott vin. En flaska vatten. Bästa pizzan på många år. Och bästa lasagnen någonsin. 43,70. 440 kronor. Jesus. Kommer inte säga att Tyskland är dyrt. Wow. En charmig liten camping. Eller en stor camping. Servicebyggnad. Fräscha toaletter. Duschar. Borta var den lilla biergarten. Stor, stor pool. Jättestor pool. Med saltvatten direkt från havet här. Reception, butik och restaurang. So far so good. Nu har vi tänkt ta en vandring in mot Zentrum. Som inte är ett centrum utan det är någon, ett litet hotell med restaurang och kanske en skomakare typ. Vi ska gärna kolla läget i alla fall. Imorgon bitti har vi tänkt ta bussen härifrån. In till Travemünde. Strand och in i centrum och njuta av Travemünde. En bystad som man oftast bara passerar. Man glömmer bort att det finns, men vi ska kolla. Men först vi kolla om Grüner Jäger kan vara någonting. Det är hotellet som ligger bredvid campingen. Som har restaurang och utservering, men här är det inte många människor kan man säga. Här är det kallt och tyst. Jag hade tänkt att käka en del spargel här imorgon, men vi får se som ändå har jag. Då är det dags att gå tillbaka mot bilen och ta något gott att dricka, tänkte vi. Nä, lasfala Kristi Flygardagen. Camping Ivendorf som sagt. En ganska typisk tysk camping. Barnfamiljer. Familjer med hundar. Väldigt mycket hundar. Här inne har vi då långtidskamparna. De som har egna trädgårdar, som ni ser här. De bor året om antagligen, de flesta. Och en del bor här halvårsvis kanske. Vi bor på väg Drei här borta. Det är kort tidskamparna. Vi ska vara i 3 dagar.
Men so far so good. Vi är nöjda med vistelsen so far. Så har vi väg 3 rechts, väg 3 höger för er som inte förstår tyska. Och här borta har vi då ställt vår kära Elliot. Fågelkvitter. Njutbart. Nu har vi tänkt att sätta oss vid husbilen på med en tjock filt. Och ta sig någonting gott att dricka. Sen är vi trötta antagligen. Efter att ha kört då, trots allt en 30 mil i alla fall idag. Och här har vi då vår kära Elliot. Helt ok som sagt. Det var till och med bättre än så. Där borta har vi storhotellet i Travemünde. Ungefär 4 kilometer in till centrum. Så vi har tänkt att ta bussen in imorgon. Och sen i övermorgon har vi tänkt att ta buss och tåg in till Lübeck. Det tar väl kanske en halvtimme. Nej, jag måste säga att det här med campingliv också är helt ok. Någon dag, 2-3 dagar som vi gör nu. Det är rätt kul faktiskt. Annars är det egentligen ställplatser eller till och med en fricamping som vi föredrar. Det var det hela för idag. Då får jag tacka er för att ni kollat filmen. Det var vår resedagbok dag 1. Dag 2. Den kommer imorgon. Det är så jag gör. Ha det. Vi ses imorgon. Hej då.